Ska du kolla in i kameran när jag pratar eller? Ja, just det. Och det är så härligt med såna här små kameror, för man får med allting, ja, även det här i början nu, va? Aha, okej. Okay. Ja. Men vi kör nu, Peter. Ja, vi kör nu. Ja, vad bra. Du, ett jättestort grattis till ditt svenska rekord på 204 sim idag. Ja, tack. Det var väldigt skönt att putsa det med några tiondelar till från GP där. Så att det kändes bra. Väldigt tunt sista metrarna, men ja, jag kämpade på in i det sista. Du öppnar ganska tufft, 1.09.90. Ja, precis. Men jag tänkte att jag bara kör på, så får det hålla så mycket som jag pallar. Och lite tuff öppning, men det blir en bra tid till slut, så jag hoppas kunna simma lite snabbare imorgon i finalen. Och hur mycket snabbare då? Det undrar vi ju alla som sitter och tittar på dig. Ja, det blir en överraskning. Det blir en överraskning. Nej, men i alla fall någon tiondel snabbare. Om du jämför fjärilsimmet och frisimmet idag, hur kan man... 4x2 lagkappen häromdagen, hoppar vi inte jämfota när vi såg din simning? Nej. Alltså, jag har prioriterat fjärilen lite mer nu det senaste, och det kanske är därför fjärilen har gått lite bättre också. Och jag var nöjd med 200 frisim i laget, men inte individuellt, så att jag tänkte, ja, jag kör på fjärilen, och så blev det ju bra till slut. Har du något trevligt stalltips till oss imorgon inför finalen på 204? Vad öppnar du på? Det är det enda jag frågar efter. Ja, jag ska försöka öppna ungefär samma, fast lite snålare simning, så att jag har lite mer kraft på slutet. Tack, Petra Granlund. Lycka till imorgon. Tackar, tackar.